God morgon. Välkomna till kökets middag. Idag så ska jag laga en variant på pasta alla contadina. Och det betyder typ så här bondpasta eller bondmorans pasta. Och tanken är att du kan använda vad du vill som du har hemma. Idag så ska jag använda mig av lite inlagda grejer, typ soltorkade tomater och kronärtskocka. Men nu till hösten går det ju minst lika bra med någon härlig svamp som du hittar. Så vi sätter igång! Den här pastan är ju väldigt, väldigt enkel och framförallt väldigt snabb. Det tar typ 15 minuter att laga ihop den här. Och just nu håller jag på och hackar lök och vitlök. För den ska vi sedan steka i oljan som de soltorkade tomaterna ligger i. För annars brukar man ju vanligtvis slänga den eller inte göra någonting med den. Men här använder vi den för att få extra smak av soltorkade tomater. Löken och vitlöken är i pannan och jag vill att löken ska få lätt gyllenbrun färg. Den ska inte bli för stekt. Medan den är här och steker så ska vi hacka upp de soltorkade tomaterna och jag ska skiva kronärtskockan. Den här pastan kommer att bli väldigt, väldigt god med en härlig sås med grädde och parmesan. Och den här rätten är ju vegetarisk och vill du prova att göra den vegansk så tycker jag att du ska gå in på köket.se för där finns det ett klipp på mig där jag gör en helt vegansk version av den här rätten. Så kolla det. I stekpannan. De ska få brynas lite lätt för att få fram mer smak. Sen ska jag koka pasta. Jag har valt fettuccine i den här rätten. Och efter det ska jag gå i med kronärtskockorna i den här såsen och ska vi på med grädde. Det ska få koka ihop och sen ska vi blanda ihop allting och det kommer bli superduper gott. Och framför allt så går det ju väldigt snabbt. Pastan avhälld och jag har sparat en kopp av pastavattnet. För vi ska ju blanda ihop allting i såsen och fettuccinen ska liksom koka klart i såsen. Sen ska vi bara riva parmesan och riva basilika. Sen är maten klar. Sådär, nu är den godaste och snabbaste vegetariska pastan klar. Och receptet det finns på köket.se. Och imorgon så ska det lagas kyckling här i kökets middag, så missa inte det. Ha en fantastisk dag. Hej då allihopa!